Åh, vad söt den är. God morgon! God morgon! Kan vi? Vet du? Åh, herregud. Åh, gummi. Åh, så gulligt. Åh, fuck, jag är 2 timmar sen till jobbet. Jag har försökt väcka dig. Ja? Ja? Hej? Hej? Hej, Dodo. Hej, Dodo! Åh, Elsa kiss bus. Han bara, att du prom. Åh, han vill bara bitas. David! Junior! Hej! Hej! Åh, så gulligt. Han har damp. Han är kannibalisk bebis.